heter Lara och går djursjukvård på Realgymnasiet i årskurs 2 och jag har APL just nu i Arken Zoo. På Arken Zoo så får vi fronta på morgonen och sedan hantera kundservice och packa upp massa varor av leveranser och hantera massa djur också. I Realgymnasiet har jag fått kunskaper om foder och näringslära och har fått lära mig om däggdjur generellt. Arken Zoo har verkligen fått ge mig möjligheten att lära mig nytt och känna mig trivsam i yrket och vilja lära mig mer och jobba vidare.